Välkommen till en ny video och välkommen till avsnitt 5 i skördarserien. Idag kommer vi köra lite slutavverkning, gå igenom lite grunder och hur jag tänker. Det är väl egentligen inte så jättemycket speciellt i det här avsnittet, men vi kör en liten genomgång bara. Ja, då var det som sagt dags för slutavverkningsavsnittet här i skördarserien. Det är väl egentligen det avsnittet som är, vad ska man säga, det är minst specialgrejer, lättast att hugga tycker jag. Men sen måste man ju ändå tänka till och försöka lägga upp det bra. Skillnad mot gallring är väl kanske att man hanterar ju så mycket virkesvärde per dag, alltså timret. Det är så mycket timmer oftast. Och det är ju det som är värt mest pengar. Och är viktigast med aptering och grejer, så att man får ju tänka lite mer på sånt när det gäller slutavverkning. Och då är väl egentligen det första viktiga att tänka på, och det gäller ju mest när man då har kanske en mindre maskin, ett mindre aggregat. Det är att man hela tiden ska vara följsam. Man måste följa med aggregatet. Och så får man som tänka till när det gäller matning, så att om jag bara håller still här nu kanske, då reser sig aggregatet. Ni ser att främre kniven lättar liksom. Vi ska se om vi kan. Att den liksom lättar från stammen. Och då får man, för att motverka det, får man hela tiden liksom följa med så här. Så man hela tiden följer med liksom, så att stammen ligger mitt liksom i aggregatet, och så att det inte håller på att resa sig. För det som händer när det reser sig, det är att det kan tappa mätningen. Både längdmätningen kan bli fel och diametern kan bli fel. Och blir diametern fel kanske inte gör så jättemycket. Det är om det är just vid en brytningsgräns för timmermassa till exempel, eller något sånt, så kan det vara ganska illa. Så man får försöka vara följsam liksom. Och det är ju, när det är så här stora träd, nu är det här en ovanligt fin slutavverkning, då kan man ju liksom inte, man kan ju inte bestämma så mycket över träden, utan man får som bara följa med helt enkelt. Och då i det här beståndet så är det ju ett problem, och det är väl också därför det avverkas. Det är ju att det är väldigt sjukt. Så då måste man försöka kolla under varje, framförallt rotstock då, för att se om det är något röta. Och det är väl egentligen de svåra att kolla, det är ju de som är på den här sidan maskinen. För nu, om man gör sådär, får man ju aldrig en chans att se rotänden liksom. Men då kan man ha lite olika knep, och då är ett av dem är ju att försöka kolla på om det går stubben. Det är ju det bästa, då ser man ju direkt. Eller sågspånet. Är det väldigt vitt och ljust, då brukar det inte vara något som helst problem liksom, utan då är det alltid en frisk stock. Men anar man lite på sågspånet att det är mörkt liksom, eller brunt, då är det mest troligt ganska mycket röta i stocken då. Som ni ser här, då är det helt kritvitt, och så ser man då sen på stubben att den är kritvit. Då är det lugnt. Och det är ju skönt, för då kan man ju använda farten som blir. När trädet faller så vill man gärna försöka mata samtidigt, för då får du en gratis stock. Man tar liksom hjälp av tyngden, att den faller. Och i slutavverkning, när man lägger upp en slutavverkning, så är det ju viktigt att tänka så att det blir en bra basväg. Som alltid gäller ju i alla typer av körning egentligen. Slutavverkning kan det ju vara extra viktigt. Det ska ut mycket ton, oftast mycket kubik liksom. Så en basväg som går på ett bra ställe. Vilket menas med att den inte ska gå på ett blött ställe för det första. Och sen ska man gärna försöka hitta en bra terräng så att du kan hålla en bra hastighet. Och här blir det ju så otroligt mycket ris också i såna här granavverkningar, så att då är det är ganska lätt att få till en bra basväg. Det blir ju naturligt mycket ris på den. Och då gör det att det går mjukt också, så att då kan man ju köra ganska fort.
Och sen får man helt enkelt att följa trängen när man lägger upp vägarna. Det måste ju inte vara som i gallring kanske att man vill få till lite längre vägar, utan man kan ju gärna i slutavverkning, då kan det ju bli lite så här, lite kortare vägar, lite hit och dit. Och det är just därför att skotan får ju fullt lass så fort ändå. Gallring kan det ju krävas ganska lång sträcka liksom för att få full lass. Och sen är det ju som jag vet att jag sa i förra videon, eller i avsnitt 3. Då pratade jag om att man inte ska ta träd på lång arm så här från fel sida. Enbart därför jag gör det nu är ju för att ni ser, då är det så skönt att kolla rötan. Då ser man ju direkt utan att behöva antingen göra till kap eller kanske backa tillbaka eller vänta. Utan då kan du ju fälla den direkt och utnyttja det här fallet då, som jag pratade om. Så att ja, det är väl egentligen enda gången jag brukar försöka att ta på långarm så där, om det inte är någonting för att få till trängen. Då är det ju för att man vill kunna se rötan helt enkelt. Det finns ju ganska mycket regler också när det är slutavverkning. Det ska lämnas naturvärdesträd och det ska ställas grupper och kantzoner och allt möjligt. Nu är det ju lite olika regler beroende på vilket bolag man kör för. Sen kan det ju vara vilken certifiering det är och så vilken nivå det är på avverkningen liksom. Vi som kör åt SCA, då kan det vara att om det är en köpskog, då, alltså en privat markägare, då kan det vara att han har sålt den på SCA-nivå. Då är det lite mer naturkrav liksom som vi ska följa. Eller så är den såld som SVL, svensk skogsvårdslag. Och då är det lite slappare. Då är det inte lika mycket regler med trädgrupper och enstaka naturvärdesträd och grejer. Eller ja, naturvärdesträd ska alltid lämnas, men du måste inte ställa fler bara för att komma upp i en viss antal per hektar. Och det vi kör nu är ju sålt som SVL då, eller köpt som SVL. Så här är det ju ganska lugnt. Men det är väl ställt några naturvärdesträd, några grövre tallar. Och sen är det ju en gammal huggarkoja där nere i bild nu. Jag vet inte om man ser den, men där är ju ställt lite kulturstubbar och sånt. Så att det blir ju alltid lite ändå. Nu är det här en gammal granåker så att det är ju ganska monoton skog. Det är inte jättemycket naturvärden här. Så att det är ju skönt. Men det är väl egentligen det viktigaste i slutavverkning. Försöka tänka så att apteringen alltid blir rätt och ge maskinen bästa möjliga chans att göra en bra aptering. Följa med. Och sen får man ju kanske tänka extra mycket på skotan här då. Så att högarna inte är som den här till exempel, har rullat ut. Utan bra högar. För det är ganska pressat i slutavverkning på skotan. Det måste komma fram mycket kubik. Så att här har man en bra chans med skördan och göra ett bra förjobb för att kunna gå bra skota. Det blir ju alltid att man missar lite röta och sånt där. Det är ju naturligt, så att då är ju skotan och rörig också, så att han får ju sortera ut en del såklart. Men försök att göra det som går. Jag kan visa lite kartbilder här i slutet sen på lite olika slutavverkningar, så kan ni få se hur vi har lagt upp spåren och planerat körningarna. Sen har vi en till viktig grej. Det är lite också vad jag pratade i körmetodikvideon där, avsnitt 3. Det blir lite samma, men det är ju det här med hur man lägger upp högarna. Man har väl klart för sig kanske 4, 5, 6 träd liksom framåt i tiden vad man ska ta. Och det är ju bra att ha, att man hela tiden liksom vet, för då kan du lägga upp högarna därefter. Och göra högarna liksom på nya ställen, så att
Så att du slipper flytta virke och framförallt att du bara kan hålla in matningsknappen, automatiken, så att det går fort liksom. Du vill ju inte helst ha, om du har en timmerhög här, så vill du helst inte ha massa träd här. För då blir det att, då kan du inte börja mata medan du flyttar över, för då kommer du mata in i träd här till exempel. Här ser ni för övrigt ett sånt här naturträd då. En död björk i det här fallet. Så det är väl egentligen, det är väl det man tänker på mest hela tiden. Försöka planera ordningen liksom på träden så att man hela tiden, som nu håller jag bara in matningsknappen, eller automatiken då. Håller bara in hela tiden. Och så kan jag avsluta sådär. Hade det varit en massa träd i vägen där, då hade jag inte kunnat gjort det, utan då hade man ju fått vänta, fram och sen fortsätta. Det kan ju låtas liksom fjantigt eller lite, men du tar ju ganska många träd per dag, så att varje liten tidsbesparing gör ju ganska mycket. Och sen är det ju där även en bra grej för bränslet, kunna ha fart i grejerna hela tiden. Inte start och stopp då. Som nu när vi flyttar fram, då har vi en björk här och en björk till höger. Då börjar jag med dem för att bli av med dem då. Då kan jag lägga dem här. Och sen försöker jag då liksom ta bort björkar när jag ser, så att jag blir kvitt med dem först. Sen är det även skönt att bli kvitt björkar i det fallet att det är väldigt lätt att fälla fast i dem. Det är ofta såna här klyker och då fastnar ju träd och så drar du med dig björken mot det sen. Och då blir det ett himla plock i pinn, så det är någonting man vill undvika om det går. Och det här kan ju även vara en av undantagen när man tar ett träd lite långt bort så här. Det är att jag ser att det står en björk här och så har jag en hyfsat stor björkhög här. Då kan jag lika gärna passa på och lägga den här så att skotaren inte får massa små högar. Så det finns ju några liksom undantag där det kan vara okej, eller snarare bra att även ta träd på lång arm då, tycker jag. Och nu vill jag gärna ta bort den här då, för nu kommer det här bli en grantimmer. För att inte den ska ligga mitt i högen sen och vara i vägen. För om du har träd, om du lägger högarna mot träd, då kommer du inte lyckas få ner aggregatet och då blir det en hög stubbe. Eller så kommer du börja kapa i högen. Och det är ju inte särskilt populärt på sågverket om du har kapat sönder timret. Här då såg jag varken stubben eller sågspånet och så småfällde jag fast lite grann, så jag hade som ingen möjlighet att dra och kolla under. Och då får man göra så där kanske, att man kapar av en trissa på någon centimeter för att se om det är någon röt eller inte. Det är väl inte optimalt rent effektivast, men ja, ibland har man ingen val. Ja, men det är väl lite grunderna i slutavverkning. Nu var ju det här faktiskt en ovanligt fin slutavverkning, så att det var ju kul att få visa lite grövre skogen då. Det var väl kanske inte som grövst just där vi spelar in nu, men snittet på det här objektet är ju, jag tror att det blir runt upp mot 0,40, och det är ju väldigt ovanligt för att vara här uppe. Och det är väl ingenting man brukar hugga som en gallrare heller direkt. Ibland har man tur. Här har vi då en av slutavverkningarna vi har gjort på senaste. Det är egentligen lättare att lägga upp på det sättet att det spelar inte någon stor roll med kvarvarande liksom träd och sånt. Utan här är ju bilvägen. Vi fick ju ha avlägg efter hela här. Så att vi börjar egentligen med att hugga upp ett långt avlägg här liksom. Och sen har vi bara gjort korta vägar in. Och det är ju det jag menar här med att vägarna kan ju vara kortare, för du får ändå fullt last på skotaren.
Så att fast det är en sån här kort väg så får han ju lass väldigt snabbt, så att det gör liksom ingenting. Hade det här varit en gallring hade man kanske gjort så att man hade gjort en väg upp så, och så hade man gjort vägar längst med istället. Och så hade du kunnat haft ett avlägg här och ett där. Det hade man kunnat göra, kanske. Då hade du fått långa vägar, snygga vägar längst efter vägen. Men det beror på hur mycket virke det är. Och då hade nog man gjort så som skotarchaufför, att man hade delat upp det. Så man hade backat in här, kört ut dit, backat in här, kört ut dit. Men det är inte säkert. Det kan också vara så att man hade lagt upp det på samma sätt. Det är svårt att veta. Men det är lite som skiljer ändå i slutavverkning. Det är betydligt enklare att lägga upp vägarna när man inte behöver tänka på hur mycket skog som ska stå kvar och så. Så att det var bara ett litet exempel jag ville visa. Tack för att ni har tittat. Hoppas ni har lärt er något. Nästa avsnitt kommer bli en liten snabbguide i klavning. Hur jag gör när jag klavar och mäter träd helt enkelt. Även lite kalibrering i datorn.